Idag hade jag tänkt att prata om 40 miljarder. Och ni som brukar använda rasiststämpeln eller rasistkortet, det är lika bra ni halar upp dem direkt. För när det gäller 40 miljarder kronor så är det vad det svenska försvaret kostar varje år. Det är också vad ensamkommande flyktingbarn kostar varje år. Dessutom 40 miljarder är den beräkningen vi har gjort vad det skulle kosta att 10 000 kronor i pension varje månad var skattefri för pensionärerna. Vårt krav på ett grundavdrag på 120 000 kronor för pensionärerna skulle alltså kosta lika mycket som kostnaden är för ensamkommande flyktingbarn. Man får inte lov att ställa grupp mot grupp. Men det är precis det som riksdagen gör vid varje budgetsammanträde. Vid varje beslut när man glömmer bort pensionärerna. När man tog bort taket för omsorgskostnaderna, vad tror ni hände i kommunerna då? Det fanns vissa kommuner som 10-dubblade omsorgsavgiften. De flesta höjde omsorgsavgiften. Och vi har alltså en situation där vi får fler och fler fattigpensionärer. Om vi genomförde ett grundavdrag på 120 000 kronor så skulle mer än 2 miljoner pensionärer få mer pengar i plånboken. Och de skulle inte stoppa de här pengarna i madrassen. De skulle konsumera för pengarna. Så nationalekonomiskt skulle det vara en stor framgång för Sverige om pensionärerna fick de här pengarna i plånboken. Tänk på det. Och tänk på oss. SP Välfärden, Seniorpolitiskt initiativ. Nästa gång du funderar på vilket parti du ska ha sympatier för. Vi hörs.